Ja, det låter bra. Ja. Hej. Ser du det här numret? Ja, det är jag. Fan, vad bra. Vi snackar nymodigheter även till 2004. Kan tro att det är 2016. Ja, det är. Det är också gratis, Linda. Mm. Ja. Så du har lagt på? Ja. Är vi med vemodig röst och känslopaket som vi nu lämnar Nördinge för denna jul, drar vi vidare mot Göteborg för att bli avlämnad där. Ja. Ses vi om ett år igen? Exakt. Nej. Är det senast sommaren eller? Ja, till sommaren, ja. Nej, men det kanske blir tidigare än så. Ja. Ja, nu när man kör nymodigheter och grejer kanske man bränner upp en helg bara, vet du. Ja. Det har varit en grym jul. Mycket julklappar och bortskämda som vanligt. Hur säger ni? Vad tänker ni inför den frågan? Farsan fick en bågfil, tänkte jag säga. En, vad heter det? Slipmaskin, nej. Vad fan heter det? Polermaskin. Polerputsare till bilen. Och den hade han redan en likadan i källaren. Det var ju lyckat av mig och Linda. Sådär ja. Vad säger du, mamma? Vad fick du då? Jag fick en cykeldator. Ja, det fick du, ja. Du kan kolla, du cyklar ju mycket. Ja, det var jätteroligt. Ja. Och så fick ni lite nattflagg och såna här saker. Ja. Och vi fick lotter och annat kul. Så vi ska kolla travet ikväll. Och ett tangentbord fick jag och såna här saker. Ja. Ja. Det är jävla fint. Vädret i... Fick jag. Ja, just det. Tavlor fick vi också, ja. Och sin ljusstake. Ja. Så, ja. Ja. Så, ja. Ja. Hur är vädret i Göteborg? Hur är vädret, då? Ja, jo, jo, jo. Kolla ut där och vindutstorkarna. Nej, vindutstorkarna går bara för att de kan. Känns inte. Innan på den förra bilen funkar inte ju någonting elektriskt. Alltså nu kör vi vindutstorkarna trots att det är tak ute. Jävla gött väder. Här ser vi Göta älv. Det är ju inte alla som har en älv där de bor. Men det har vi. Ja, 7 grader varmt är det. Ja, jävligt gött att leva. Ska vi ta den låten igen eller? Det tycker jag. Vad den låten hette, det får ni googla på, för det vet inte. Det är Näckrosen blomma, ja. Fy fan, här har vi Eke också. Farsan var cupmästare på Eke i fotboll, va? Nej, bordtennis. Var det bordtennis i fotboll, sa du? Nej, bordtennis. Ja. Bordtennis. Var mästare där? Ja. Fotbollskungen, vet du. Spelade pingis också. Jag gillade snart någon och säger, det ålar du fan. Det här är ju direkt sent på Facebook det här, vet du. Är det det? Jajamän. Vad kul, hälsa alla så gott. Ja, ska jag göra, vet du. Kan du göra själv? Ja, jag ska hälsa så gott till allihopa. Hej, hej. Trevlig fortsättning nu. Ja. Gott nytt år. Sa jag till dig. Ja. Nej, vad fan, vi lämnar över till... Jag skär jag taskgrad här. Nej, nu börjar gränserna slås igen här nu. Fan, ja, farsan fick inte, hade inte så jävla lätt uppväxtet. Nej, det var bara en smäll i källan som gällde, vet du. Ja, stod han med stående och pissade i gorrbrunnen, vet du. Ja, fy fan, vet du. Det var inte dåligt. Ja, men vi lämnar över till studion där, så önskar hela familjen god jul. God jul! God jul! Hej!